Jag kommer över en upphandling för att man ska starta en ny myndighet och man letar efter ekonomer och någon sorts platschef och det ska anställas 40 personer tror jag. Så som jag läste mig till till den här nya myndigheten. Okej, så vi ska leta lite tillsammans och sen så ska vi ställa frågor. För jag tycker inte att jag hittar något särskilt bra svar utan bara upprepningar på vad den här myndigheten ska göra. Låt oss börja. På aktuell säkerhet så var det här i juni. Nej, inte juni, januari. Herregud. Som man kunde läsa att utredningen föreslår att den nya myndigheten ska ha till huvuduppgift att följa upp, analysera och utvärdera verksamheten inom totalförsvaret. Med ett fokus på totalförsvaret samlade funktionssätt med utgångspunkt i det övergripande målet för totalförsvaret samt målen för det militära respektive civila försvaret. <gåll> Vilken mening! Okej, okay, eh, om du inte fattar ett jävla skit av vad det står här så ska jag berätta för dig att det gör inte jag heller. Och det är förmodligen eh, meningen. Det här är en enda lång mening. Mottagare av myndighetens analyser och utvärderingar är regeringen, men resultaten av myndighetens arbete kommer även att vara till nytta för övriga aktörer inom totalförsvaret. Vi kommer tillbaka till den här. Vi ska se att det faktiskt är en riktig officiell grej och här har vi på Sveriges riksdag Inrättande av Myndigheten för totalförsvarsanalys. Och här kan man se en, ett, ett, ett innehåll. Vi går till sammanfattningen här. Beslut vid regeringssammanträde 14 juli 2022. En särskild utredare ska förbereda och genomföra bildandet av en ny myndighet för uppföljning och utvärdering av totalförsvaret. Myndigheten för totalförsvarsanalys. Den nya myndigheten ska ha ett systemperspektiv. Myndighetens huvuduppgift ska vara att följa upp, analysera och utvärdera verksamheten inom totalförsvaret med fokus på det samlade funktionssättet och utgångspunkt i det övergripande målet. Det var ju det precis vi läste innan. Och målen för det militära respektive civila försvaret. Den nya myndigheten ska vara oberoende i relation till den verksamhet den ska följa upp och utvärdera. Myndigheten ska vara en enråds en rådighetsmyndighet och det ska knytas till ett vetenskapligt råd. Här börjar ju jag fundera på eh, vad fan det handlar om. Okej, okay. den ska vara lokaliserad i Stockholmsregionen. Okej, okay. utredaren ska bemanna myndigheten, lämna underlag vid regleringsbrev, vidta ytterligare åtgärder. Yes, yes. Och sen då? Eh, det ska slutredovisas den 31 december. 2022 och myndigheten ska kunna inleda verksamhet 1 januari. Okej, okay. vi läser vidare här. Se om vi blir klokare på vad, här, vad den här myndigheten ska göra. Det är många myndigheter som startar upp nu de här senaste två åren. Typ Psykologiskt försvar. Undrar hur det går för dem? Effektiva insatser i ett stärkt totalförsvar. Totalförsvaret är sådan verksamhet som behövs för att förbereda Sverige för krig. Nu närmar vi oss några svar. Under högsta beredskap är totalförsvar all samhällsverksamhet som då ska bedrivas. I totalförsvaret ingår militär verksamhet, militärt försvar och civil verksamhet, civilt försvar. Riksdagen, regeringen, statliga myndigheter inklusive länsstyrelser, kommuner, regioner, näringsliv, frivilligorganisationer samt enskilda individer alla delar av och förutsätts förutsätts bidra till totalförsvaret. Den som skriver de här grejerna måste verkligen dela upp dessa stora stycken i eh, simpla meningar. Regeringen genomför sedan 2014 i bred politisk enighet en betydande förstärkning av totalförsvaret. Med anledning av det kraftigt försämrade omvärldsläget har regeringen under 2022 aviserat att anslagen till det militära försvaret ska nå 2% av BNP så snart det är praktiskt möjligt, det vill säga när det är möjligt att på ett effektivt sätt omsätta ökningarna i stärkt försvarsförmåga. Ekonomiska tillskott sker även till verksamheten i det civila försvaret. Stegvis förstärkning som innebär att anslagen till det civila försvaret under perioden 2018 till 2025 beräknas öka med 4,7 miljarder kronor. Myndigheten ska bistå regeringen och samverka med berörda aktörer när det gäller generella kriterier för att möjliggöra en effektiv uppföljning. Alltså, det här är ju helt, Allting är så luddigt. Det kan betyda precis vad som helst, men de ska in med en jävla massa pengar så att vi vill definitivt veta vad det här innebär. Myndigheten ska dock inte vara förhindrad att när den anser det vara nödvändigt inhämta kompletterande information från andra aktörer än statliga myndigheter. Möjligheten bör användas restriktivt. Nu ska vi se, Vad innebär, här där? innebär detta? Myndigheten ska kunna använda. Annan information än statliga myndigheter. Men det ska vara restriktivt att kunna göra så. Det ska jag verkligen gräva i. Jag får fler och fler frågor ju mer jag läser här. Till myndigheten ska det kny knytas ett vetenskapligt råd med uppgift att bistå myndigheten med sakkunskap inom ämnesområden som är relevanta till totalförsvaret. Ja, men skriv vilka där då. Samt i vetenskapliga frågor om metoder och kvalitet i myndighetens verksamhet. De ska lämna underlag. Det här är bara upprepningar, hela skiten, utan det står ingenting konkret här om hur deras arbetsdag ska se ut. Det vill jag veta. Vad, vad gör de på dagarna? Vad är det de ska hämta för information? Vad ska de göra? Förslaget säger även att myndighetens mandat inte ska omfatta försvarsunderrättelseverksamhet samt viss underrättelseverksamhet inom Säkerhetspolisen. Regeringen kommer därmed att få ett gediget kunskapsunderlag för att fortsätta utveckla totalförsvaret så att det ger avsedd effekt och att offentliga medel används effektivt. Okej, så låt oss sammanfatta. De ska undersöka och analysera totalförsvaret och utvärdera vad totalförsvaret gör. De ska skjuta in en massa pengar där och sen så ska de koppla till sig vetenskapliga Eh, aktörer. För att fortsätta utveckla totalförsvaret så att det ger avsedd effekt. Vilken är den avsedda effekten? Vad är målet? Det är inte så mycket mer att hitta om detta just nu, för att eh, anledningen till att jag hittade det här för att jag såg en. Eh, jag såg en eh, offentlig upphandling där de söker personal till detta för att eh, anställa dem till till januari. Nu står det ju att det ska vara en betänkelsetid där 31 oktober och det är då man ska ta beslut om det. Men de söker ju anställda nu. Googla gärna på detta själv. Jag kommer bifoga länkar nedan och eh, de få artiklar som finns om detta säger exakt samma sak. De har så alltså copy pastat in text från de sidorna vi tittade på, på riksdagen och regeringen. Eh, för det är faktiskt allt som står nu. Det är inte mer konkret än så. Jag ska fortsätta leta lite i detta och se vad exakt de ska arbeta med, vad exakt de ska göra. Och här nämns ju också förhöjd beredskap, så att jag är väldigt intresserad av vad det innebär. Speciellt att man ska koppla några sorts vetenskapliga råd till det här. Så jag blir bara mer och mer curious på det här och jag tycker som vanligt att vi ställer frågor. Så att vi får reda på vad exakt det här betyder och vad de förväntar sig ska hända, vad de förväntas starta upp och. Vad, de, vad målet är. Det är jag intresserad av. Så leta lite. Kolla i länkarna och börja söka på Myndigheten för totalförsvarsanalys. Om du inte prenumererar, gör det och så ses vi nästa gång. Hejdå!